Hallå mina vänner och mycket välkomna till ännu en video där jag idag tänkte prata lite om motivation och disciplin. Vad är skillnaden på de här två och vilken är egentligen viktigast? Kan det vara motivationen eller är det faktiskt disciplinen som är viktigare? Det kommer jag gå igenom mer i den här videon, så stanna kvar. Så en fråga som vi som tränar väldigt mycket ofta får av folk är: hur har du motivationen hela tiden till att träna? Och det som många inte förstår är att motivationen, den kommer och går. Man kommer inte alltid vara motiverad när man ska träna. Jag ska inte säga att jag största delen av tiden är omotiverad, men väldigt ofta så är jag omotiverad när jag ska träna. Det kan vara så att man har haft en lång dag och kommer hem och verkligen inte orkar gå och träna. Eller som jag ofta brukar göra, det är att jag tränar tidigt på morgonen. Och att då ta sig upp ur sängen klockan 5-6 på morgonen för att gå till gymmet är, jag skulle säga att 19 gånger av 20 så är det inte kul alls och jag spyr på det, jag vill verkligen inte gå. Och det är där disciplinen kommer in. Motivationen, den kommer inte vara där som sagt. Det är därför det är oerhört viktigt att vara disciplinerad, att hitta den här disciplinen. Att okej, jag känner inte för att gå till gymmet, men jag vet att jag har ett långsiktigt mål som kanske är att, jag vet inte, få drömkroppen eller kunna springa en mil eller vad det nu må vara. Så om du har ett mål så är det väldigt viktigt att din disciplin är på plats för att uppnå det målet. För du kan inte förlita dig på motivationen. Om man bara skulle förlita sig på motivation, då skulle jag säga att de flesta skulle ha väldigt svårt att uppnå sina träningsmål i alla fall. För att man kan inte vara motiverad hela tiden, så är det bara. Därför är det så oerhört viktigt att vara disciplinerad och göra det fast man inte känner för att göra det. Och i slutändan så kommer det ge en motivation. Har man varit disciplinerad och gått och tränat, så efter det passet ofta så kan jag känna mer motivation. För att jag känner såhär, fan, jag känner inte alls för att träna, men jag tog mig ändå dit och gjorde min grej. Och det gör att jag blir motiverad och därmed kanske jag blir lite mer motiverad till passet efter. Och även om jag inte är det, så är det disciplinen som är det viktiga. Jag gör det ändå. Sen så får ni inte blanda ihop saker och ting. Det kan ju vara så att du verkligen hatar att träna. Om vi tar styrketräning till exempel. Du kanske hatar att styrketräna. Och då ska du inte känna att fan, jag har ingen motivation för att styrketräna. Men Andreas säger att jag måste vara disciplinerad och göra det ändå. Blanda inte ihop saker och ting. Om du verkligen inte tycker om det alls, då tycker jag inte att du ska göra det. Då får du hitta någon annan träningsform. Men om du faktiskt tycker om att styrketräna eller konditionsträna eller vad det nu må vara, så ska du ändå tänka på det långsiktiga målet och veta att det här är faktiskt någonting jag brinner för. Det är någonting jag tycker är roligt, men just nu är jag inte så motiverad. Då får disciplinen komma in istället och så gör jag det bara oavsett, även om det känns jobbigt. Men hörni, det var allt för mig för den här videon. Glöm inte likea, prenumerera på kanalen och kommentera gärna saker som ni vill se. För det hjälper mig oerhört mycket så att jag får fler idéer för vad jag kan göra för videos. Ha det gött! There's nothing wrong with the way that she's working that. I just want that body back. Come on baby, bring it back.